Mellan 70-80 personer har under dagen arbetat med att släcka branden som härjat ett gammalt hus från förra sekelskiftet i centrala Stockholm. Larmet kom vid 5-tiden i morse och då hade branden redan börjat sprida sig. Från kontorsdelen till en lägenhetsdel då, och den har spridit sig via mindre glödbränder in i bjälklaget. Fastigheterna runt omkring evakuerades på grund av spridningsrisken. Och fortfarande har räddningstjänsten inte kontroll över branden. Alltså, byggnaden nu, det är ju ett skelett bara, ett ytterskal. Allting är ju utbrunnet i byggnaden. Det har slagit upp lågor på de nedre delarna, bottenvåningarna här. Är det så att branden börjar ta fart eller vad är det som händer? Alltså, det är ju så här att eftersom vi inte kan gå in i byggnaden så kan vi heller inte komma åt de här brandhärdarna. Så att när det här får ligga en stund och blir tillräckligt varmt, då blossar elden upp igen och då får vi försöka släcka branden utifrån. Och det är mycket bråte som har rasat över, så det är väldigt svårt att komma åt. Räddningstjänsten tonar ikväll ner risken för att hela huset ska kollapsa. Hjälp! Men vill ändå inte blåsa faran över. Däremot kan det komma att falla delar ifrån fastigheten, typ stuckatur eller puts eller delar av fasaden kan falla ner och skada dem som går förbi på gatan. Två personer vårdas för rökskador.